Orton. Imate 2b, imate 2b, se vux. Och 31.74, imate 2a. Och sen uppgift 24 i blandade övningar 1-3, imate 2c. Konstigt nog, finns där. I den 2000 år gamla kinesiska skriften, 9 kapitel i konsten att räkna, hittar vi följande problem. Mitt i en kvadratisk damm med sidan s meter växer ett vass strå som når h meter över vattenytan. Om strået dras ut mot dammens kant når det precis upp till ytan. Dammens djup är d meter. Visa att d är lika med s upphöjt till 2 dividerat med 8h minus h dividerat med 2. Boken har jättekonstigt representation, så jag forskade lite den här gången. Forskade jag innan jag gör den här videon. Så vad har jag forskat då? Ordet kant i geometri betyder att det är två sidoytor som möts. Så om jag pekar här, det här är en kant. Det är en kant. Den där är en kant. Den där är en kant. Det här framme är kant. Det är jättemånga kanter. Vad blir det? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Va? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 kanter. Vi kan använda alla de kanterna. Men ja, jag har valt en i alla fall. I förväg. Så hoppas jag att. Men vi ska sätta in de som finns. Det ska vara kvadrat. Så jag antar att det här är S. Oh, jag kan ha dragit för mycket. Så om jag drar det lite inåt så att det blir lite mer. Ja, precis. Den här tar jag bort nu, därför den är inte lika mer. Så kopierar hit. Nej, inte den. Den vill jag ha. Kopiera hit. Så. Där. Så. Så att djupet det här, det. Den där är djupet. Och den som sticker ut där, den, det är H. Men samtidigt, det finns D där. Okej. Och sidorna ska vara S. Så den här är S. Den där är S. Därför att den är kvadrat. S. S där också. S där. Så ni förstår. Okej. Nu ska jag dra ut den mot kanten. Så jag har tagit den här. Nu då. Så det är precis till ytan. Och då har jag den här också. Den som ni ser nu. Så har jag en rätvinklig triangel egentligen inuti dammen. Som ni ser nu. Jag har gjort den genomskinlig så att ni ser den. Den där lila linjen är exakt samma som H plus D. H plus D. Den här. Är det fortfarande D? Och den här lite röda där. Varför använder jag röda? Det här är hälften. Om det här är S hela. Så det måste vara S dividerat med 2. Nu har vi en rättvinklig triangel inuti dammen. Den som vi skulle leta efter för att bevisa D. Är lika med S upphöjt till 2 dividerat med 8H. Minus H dividerat med 2. Eller en halv H. Okej. Hypotenusan. Ska vi börja med den. Alltså H plus D i kvadrat. Är lika med D i kvadrat.
adderar det med s dividerar med 2, eller en halv s kvadrat. Så har vi h i kvadrat adderar med hd plus det här delen har jag inte gjort. Så kanske det som ni ser nu, det är långsamt. S upphöjt till 2 dividerat med 4. Minus d upphöjt till 2. Minus d upphöjt till 2. Så den här är 0, den där är 0. Så har vi bara h. H upphöjt till 2 plus 2hd är lika med s upphöjt till 2 dividerat med 4. Jag vill ha d bara ensam, så dividerar jag med den med h upphöjt till, subtraherar jag med båda led med h upphöjt till 2, så den här är 0, så 2hd är lika med s upphöjt till 2 minus a dividerat med 4 minus h upphöjt till 2. Om jag multiplicerar båda led med n dividerat med 2h, därför jag vill bli av med 2h där uppe, är där vänster led. Så att jag har 2hd dividerat med 2h är lika med s upphöjt till 2 dividerat med 4 multiplicerat med 2h minus h upphöjt till 2 dividerat med 2h. Förenklar vi så har vi d är lika med s upphöjt till 2 dividerat med 8h minus h2 dividerat med h, så har vi bara h dividerat med 2. Fick vi det? Jo, vi fick det. Där har vi. Att räkna är inte så svårt. Jag tror det svåraste för mig, i alla fall, är att det är jättesvårt för mig att förstå att man ska titta genom dammen. Inte på sidan. Inte ovanpå. Som jag har förstått från första början. Och sen den där ordet kanten, dammens kant. Jag trodde, eller jag har förstått att man kan ta till exempel i den där. Då hade jag inte förstått att det ska vara s dividerat med 2. Men sen läste jag vad det betyder. Kant betyder att 2 ytor sidoytor möts, så är det en kant. Den här är ett hörn, det är inte en kant. Och då blev det lite lättare för mig att lösa den här uppgiften. Men jag tycker att det var svårt och lite konstigt och konstigt formuleras på något sätt. Men, ja, nu har ni det. Lycka till!